Programmet presenteras av nya TSR från Titleist. Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Välkommen in i studiovärmen. Tea Party är här. Vi ska prata om vad som var störst. Messis VM-guld egentligen. Eller Masters seger 2019. Nej, det ska vi inte alls det. Men det var kul igår, matchen. Vi ska summera året som gått lite grann. Vi ska givetvis rimma på era golfjulklappar. Så häng med till slutet så kanske ni får lite bra tips. Underbar panel för detta ändamål. Andy Danevid, Henrik Norlén, välkommen hit. Tack. Han sitter med pennan i högsta huvudet. Det är battle idag. Vi ska prata mer rim sen, men jag menar, all form av text att leverera måste ju du vara en stjärna på, tänker. Leverera? Ja. Men någon annan har skrivit det. Det är inga problem. Precis. Hur var kalaset igår? Jo, vi hade en liten julmingel, glöggmingel och sen var jag på en julpub. Ja. Teatern med kollegorna. Vad trevligt. Ja, mycket trevligt. Ja. Mycket trevligt. Mycket sånt. Härligt. Och vi ska komma till din VM-final då. Andy. Mm. Alltså, vilka kläder. Ja. Om man inte teaterfacet får man ha teaterkläder. Ja, men jag fick feeling i morse. Ja, jättefint. Ja. Tack. Vi hade julfest med jultröjetema. Det där hade ju ägt på den festen, kan jag säga. Ja, men det är liksom en nivå till. Ja. Sen när man börjar syna den i sömmarna så ser man att det kanske inte är Gucci, men den håller för en fest eller två. Men grejen är också, jag var så tragisk, jag kom till den julfesten. Oh, jag sparade min jultröja till fram den. Där det blinkat en lampa så längs i julgranslingen. En funkade, så var liksom bara en sorglig lampa som blinkar någonstans. Snyggaste var jultröjan i Malmö FFs. Ja, inte om ni vill veta. Mm. Ja, jag förstår dig. Du såg matchen igår? Ja. Ja, det var kul. Det var extremt roligt. Ja. Och vilken propaganda för fotbollen. Alltså, där man ibland kan, alltså, om man har sett någon sån här 0-0-match tidigare klockan två och känt att varför gör jag detta? Så var väl det här motsatsen. Det här var lite Masters 2019. Det var nästan det, ja. Precis. Och du då, hur gick det med glöggminglet och allt det där? Jo, det slutade med att alla på glöggminglet stod och tittade på en tv. Ja. Det var kul. Det var en sån här skön samling kring tv-skärmen. Och folk, liksom, det var så, ingen höll direkt på något lag, liksom. Nej. Men ändå var det liksom som skön. Men det var ju också som Argentina, de var ju, de måste ha överlägset bäst i 77 minuter. Och sen så, så bara hände det där. Ja, för det är väl lite vi säger propaganda för fotbollen, det är ju sista man kommer ihåg. Alltså när allt hände och hur ja. Men som du säger, det var ju nästan, de har ju inte ett skott på mål i 70 minuter. Så att, nu är det ingen fotbollspodd det här, men nej, men det är kul. Det är roligt också att, på något sätt att det är över. Ja, jo men det är lite skönt. Men hur är det med benet då? Det var ett gött ändå med att kunna titta med högläge. Ja, men det går rätt bra. Ja. Jag har gått hit idag trots att det är lika halt idag som senast. Ja, det är så. Ja, bra. Jag är fit for fight, redo att rimma, redo att köra lite ljud och kliva in. Men det är en anledning till att vi tog upp den här magiska VM-finalen. Det är faktiskt för att sen skulle man då zappa över till PNC Championship. Och det var ju ändå, det tog ju några halvtimmar innan man hade landat fotbollen och scrollat lite Twitter och Messi med UEFNAs, vad heter han, porrkungen, hans rökrock, att han fick en sån. Alltså jag har aldrig varit så arg i hela mitt liv. Du får inte lov att fira med ditt lag utan att ha matchtröja på dig. Alltså det, av alla brott Qatar har gjort var det största, tyckte jag. Ja. Han kliver in och blir det blir lite politiskt på dig som det ädlaste. Ja. Sen så var väl Argentina gjorde väl vissa grejer. Han som stod och halvjuckade med målvaktspokalen och sånt. Det var en annan tillställning. Jag missade det, för då gick jag när jag skulle börja med middagen och bara min dotter satt kvar och kollade. Så jag är mycket glad att hon fick se hur fotbollskillar kan vara. så håller hon sig borta från dem. You wish. PNC Championship då på Ritz-Carlton Golf Club Orlando, Florida. Nu ska vi gå över till golfen. Vanns av Vijay Singh, den gamla mästaren, med sin son Kaz Singh. 16:e försöket, Sweet 16. Det var någon som skojade såklart. Ingen slår Kaz Singh 17 gånger. men fin sving har han. Ja. Såg du något av det här? Ja, men det lite. Var lite som du säger. Det blev en bakspelare på
men det kan bli 3-2 gånger. Ja, jag vet inte. Det är med där. Sen vet jag inte, han är ju ändå svenskt. Lite svensk relation att ha i VJ, så att man han borde fått lite bättre att någon skulle döpa sin son till Kass. Känns det kanske inte riktigt. Nej, men kul. Cash King kanske. Precis, det, jag tänkte det namnet är nästan friloppel pliktmässigt. Det är ändå lite, han har bra swag ändå med hoodien och det här, tycker jag. Han känns lite mer som man vill ha på julminglet än hans pappa. Ja, kan det kanske. 59 för minus 26, men... Ja, den här helgen, för övrigt, om ni såg den här hybriden, han slår på 14 par femman kassing, sen sätter putten för igel, där var det ju. Men sen märker man kanske på 18 när han pullar ner vattnet, han kommer nog inte ha samma karriär som sin pappa. En som kommer ha kanske bättre karriär, inte än sin pappa, men han känns ju ändå som han mentalt är rätt stark, det handlar ju såklart. Det är ju tack vare Charlie Woods inträde för 2 år sedan som den här tävlingen. De var med igen, kom 8. såg ni något på lördagen när de svingade omkring? Jag såg nästan hela lördagen faktiskt. Då var det ju gött spel för dem. Underbart. Ja. Nej, det var kul. De spelade med Thomas. Spelade de med Thomas igår också? Jag tror de fick dem bägge dagarna. Ja. Hur nu... Det kanske bara var kanske tv-bollar. Ja. Eller var de ledarbollar? De var ledarboll. Ja. Så det var där. Så de spelade bra. Men de... Nej, det är häftigt. Och det är kanske lite enformigt. Alltså, det känns som att allt annat bara är att... nu gick nu Tiger på toa. Ja, men då får någon annan... då kan vi visa Annika Sörenstam som också har liksom... Ja, 25 megos tillsammans. Ja, precis. Så att, nej, men det är ju coolt. Jag såg någon meme på Instagram som var rätt skön. Det var någon snygg tjej som... skickat sms till en kille, vad vill du komma över? Och han svarar bara, nej, jag sitter och kollar på en 13-åring som spelar golf. men jag tycker det är en kul tävling att titta på. Det kommer ganska skönt tidsmässigt. Det har ju varit otroliga tittarsiffror där för 2 år sedan. Och det är väl någonstans, det finns väl också någon som har, alla som har förhoppning om att ens unge ska börja spela golf, det är den perfekta tävlingen för att de blir intresserade till det. För då för 2 år sedan var ju mina ungar intresserade av att titta för att det var en 11-åring som var son till... Jag fattar inte vad kriterierna är att vara med. Du måste ha vunnit en major. Kutcher? Nej. Nej, det är sant. Det är någon lifetime achievement. Jag fattar jag vet ingenting. Inte. Man har vunnit LS Sawgrass, tror jag. Jag tror att det är där han... Där får Peggy och Torn. Players, de ska in där. They always slip it in! The players, det blir Mr. Major. Jag stänger in dem. Just sen, det, major eller player säger ni. Så det är, och sen, kanske FedEx också. Ja. Men sen är det kul att de har tagit bort far och son, så Annika Sörenstam kan man vara en till exempel. Ja. Ja, och sen är det ju Trevino med barnbarnet. Och, så att, nej, det är jättehäftigt. Och sen får man ju säga, de bjuder ju på sig. Ja. Alltså, där är ju en del i Trevino, kanske alltid har varit den vi såg igår. Men sånt som Tiger, man ser ju liksom när de spelar med sina... pappor eller söner, att det finns en människa bakom alla fina skador och hårt slit. Ja, Tiger har sagt i många intervjuer att han är ingen crier, men det var nära många gånger den här veckan när han pratade om Charlie och Sam och hur de har hjälpt honom genom allt. Det fanns ju någonting, det är mycket like father, like son memes där de liksom står samtidigt. Helt galet. Och det fanns ju något lite mörkt i att han hade stukat foten, Charlie, så han gick och haltade. Också. Så det var liksom 2 haltande. så det är rätt få som har gått in i den memen, för man rör inte Tiger på det sättet. Men nej, jag tycker att den är ju given när de haltar bredvid varandra. Men sen så Tiger sa ju det skitroligt att han har, vad är det, Tiger har högra som är problemet då? Han har vänstra, jag har högra, så vi har 2 så. Ben tillsammans, balans. Combined. Ja. Ja, mycket. Men undrar hur bra han kommer bli, Charlie. Ja. Ja, men han har ju ändå lite slag och sådär. Sen ser bra ut. Ja. Men Tiger har någon spinnare där, alltså när han skär upp den som är fin. Ja, den är brutal. Ja. Men han, ja, sen är det väl Tiger kör ju... Han kör hårt med honom. Alltså 13 år, men min grabb fyller 10 här nu. Så han sa det, pappa, har jag någon chans att vara så bra när han 3 år? Jag bara, nej. Din pappa är chips utav socket. Det är inte ens det här. Men det är klart att han kommer att bli bra. Sen är ju golf, det är också som man ser på John Daly's son, alltså sina bästa, alltså han är duktig på Arkansas College, Razorbacks. Alltså, men att ta steget dit, Jordan Spieth och
och Thomas och de har gjort direkt från college och Hovland och nu Nyman och de här. Det är otroligt nålsöga. Alltså. Han kan ju bara tävla för Sverige. Ja. Men den är bra att få komma med i OS. Jag vet inte. Titta. Där har vi en julklapp. Ja. Den kan jag rimma på. Kan vi få Charlie Woods till Svenska Golfförbundet? Ja, men man tänker på det alldeles för lite. Att det är ändå en... Men jag tror oddsen för att Charlie Woods gör som Danny Willett, tar en svensk flagga på vägen för mamma i svenska. Den känns jätteliten. Ja, tyvärr. Kanske. Ja, det är så att se hur vackra kvinnor vi har. Mamma och pappas anlag på det där och dansar. Ja. Han var ju på Brof i somras. Mm. Ja, du ser. Mm, du ser. Så de är ändå här. Alltså, jag tror ändå att han... Större risk att han har svenskan än dansk i alla fall. Ja, ja. Precis. Precis. Eller chans. Det känns tryggt. Nu är ju inte du ute på kloen på Bryhav, för jag bara tänkte, no laying up gör en fantastisk serie nu när de är runt i Skandinavien med 100 kameror och 20 man och filmar. Och det var bra i början och började bli bra nu i slutet igen, men det är lite roligt att alla banor är bättre än Bryhav i Sverige. Det känns det där ute. Jag vet, jag har bara sett den turistsåsen på Bryhav. Ja. Men det, skulle jag hellre spela Fjällbacka än Bryhav? Ja, det skulle jag. Så jag vet inte vad det var med. Nej, de tyckte den var svår. Spelar de långt bak eller? Nej, gul tror jag. Nåväl, vi går vidare i PNC Championship. Och som sagt, det är lite blandat nu. Så att Nelly Korda var där med sin far. Och det här var ju ett snack som började på QBA Shootout när Max Homa och Kevin Kisner spelade med Nelly Korda. Och Max Homa sa så här att alltså, vi pratade om det hela dagen. Det var liksom sjukt. Hon var mitt i fairway varje hål, träffade pinnen nästan 3 gånger. Kevin Kisner gick fram och frågade så, vinner du varje vecka? Så på fullt allvar. Men, och denna veckan så var det då överna Jordan och Sean Spieth. För Sean Spieth hade ju inte någon koll på svingen. Då hade Jordan bara sagt, svinga som Nelly bara. Så löser det sig. Titta på henne. Så hon har gjort intryck på PGA-spelarna. Ja, det ska hon göra. Hon är ju fantastisk. Ja, otroligt. Jag vet inte var de kom till slut. Peter Kord hade ju tränat genom att titta på henne på tävlingar. Hon var lite besviken på honom att han inte gjorde jobbet. Men han har jobbat färdigt sen tennisen. Ja. Vi ska hålla oss kvar på damerna och gå till Q-series, LPGA-kvalet. Mm. Sista steget i kvalificeringen till LPGA Q-series och... avgjordes i Alabama, över 8 varv, 5 svenskar till start och de här 4 klarade kortet, jättekul. Mm. Återvändare då, Daniela Holmqvist, Linnea Johansson, Båstad ni vet och Louise Riderström, Kävinge. Återvändare till LPGA-turen, grattis till er. Och sen så raketen från Vasatorp, Elinor Sydow. Helsingborgs finest, nu börjar han. Ja, men otrolig insats, hon var ju så på rätt sida gränsen hela tiden så det var... Sinnessjukt. Jättebra intervjuer också. Alltså, verkligen bra inställning till hur man spelar golf. Boogies kommer och birdies också. Så kul. Liksom, och det är roligt också att... alltså, jag ska inte säga enformigt, för de förtjänar allt. Men Maja och Linnea och Ingrid och Linn såklart. Att det finns lite andra som kan kliva in och dominera och göra så... Så bra grejer. Så det är bara hoppas att det fortsätter. Sen så är hennes story också långt från landslaget. Ja, det är det jag menar. Att allting inte är... Den har vi bara liksom gått och marinerat och väntat på vad ska hända. Hoppas hon kommer upp och kan göra en Madeleine lite. För Madeleine för mig var också en... Ja, även om hon var med i EM-lag och sådär. Ja, så men inte ändå, så utstakad karriär, självklart. Men tråkigt att Bea missar. Ja, och Bea börjar så bra. Och det var ju som när det var det 4 varv och sen lite uppehåll och... Det var någon 76-77 eller 5-6-7 någonting som pajade tyvärr. Det är en galen anställningsintervju varje höst. Ja, åtta var. Tänkte jag själv på en anställningsintervju när man liksom ibland bara seglar iväg och tänker på det andra jobbet eller på någonting hemma. Ja. Det har du inte råd med här. 77. Men det är ju också det här som är härligt med kvalificering, alltså med golf. Det är ju fruktansvärt på många sätt. Men som också, publik, ja. Som spelar. Spelare, caddy, mamma, pappa eller syster och pojkvän, så är det rätt jobbiga. Det är verkligen jobbiga. Jag jobbade för Steven Jeppesen där, jag jobbade för hans mamma för 20 år sedan. Ja. När han klarade kortet. Jag var en rätt stissig chef, jag hade dem 6 dagar. Ja, jag förstår det. Och sen Linnea och Louise faktiskt över nu spelar lättkval också och ligger på rätt sida. Jag vill säga att de...
det här kortet, det är ju rätt mycket smala startfält på LPGA, framförallt i början, så det är väl bra att säkra spelrättigheter på bägge tornen. Det är väl därför de är över. Just nu är de på rätt sida där också. Där är ju massa svenskor med. Men det är ju bara två varv av fem. Topp 60 spelar femte varvet. Sen så vet jag inte hur man kort är. Där har vi det. Kul! Ja. Stort grattis, 4-5. Men som sagt, synd. Bea efter liksom 69-70 början, jag hade ju bara bockat av henne. Ja, men. Ja. Kanske hon också. Ja, jag vet inte. Det var någon, den andra banan i Alabama i skit. Det håller jag med. Hon kommer tillbaka. Hon kommer tillbaka, ja. Bea. Jag tänkte, det här är ju årets sista tea party. Sen är det jul och nyår och sen så ska pappa göra idrottsgalan och sen så kommer vi tillbaka. Men vi ska summera 2022 lite. Jag tänkte vi tar årets majors. För jag blev lite glad ändå över den här bilden med Scheffler, Justin Thomas står på Solent Hills, Matthew Fitzpatrick. Cameron Smith är ju speciell på många sätt, men det var ju ett härligt The Open. Ja. Vad minns ni när ni ser de här olika? Alltså, det var ju väldigt bra. Det var ju fyra majors som var roliga att titta på. Mm. Det hände saker, men när jag somnade en timme innan så kanske inte riktigt visste hur den här bilden skulle se ut på Twitter dagen efter. Nej. Jag tycker Scottie Scheffler är så tråkig. Så det finns ett fel där, så det är han som ska bort. Tyvärr så är Masters, vilket aldrig är tråkigaste majorn i år. Men däremot när han så berättade I cried like a baby, det är ett av årets citat, alltså när han ledde så stort inför söndagen, men det är ändå ett av årets citat som stannar kvar, men den var ju tråkigast då, tycker jag. Vilken var roligast då? Fitzpatrick tycker jag var kul. Ja. Det tycker jag var fantastiskt. Det är bunkerslaget alltså. Ja. Ja. Nej, men det var en härlig tävling också. Det kommer ju vara där uppe i årtionden, det där slaget. Ja, och hela den tävlingen, alltså vad heter han, chilenaren som Mito Pereira, Justin Thomas där, ja, precis. Mm. Ja, det var ju också en sån... Ja, men som man ser det i golfen, lite som, om vi nu, som fotbollen igår. Allt kan hända innan The Fat Lady Sings. Ja. Mm. Ibland kan jag tycka att golfen inte riktigt bevisar det, för att vi har haft Tigers som är så bra på att spela av det. Mm. Men det är kul att så man ibland får uppleva fan det väl, det är inte så roligt för dem det händer. Men lite det här... Jo, det är verkligen... Jag brukar säga det många gånger, den här Hans G. Lindskog-travet. Här kommer de! Alltså när det är alla samtidigt. Det är gött när det blir sådana tävlingar. Inte när en tråkig Scheffler springer iväg. Nej, och bara spelar av och gör det för. Sen tycker jag älskar Cameron Smith. Jag tycker det är så underbart. Och det är så kul att han gör att det redan där började snacka som liv. Och, ja, alltså, han fick liksom, ju fråga på presskonferensen. Ja, och liksom inte nekade. Och han är ju fisk. Sen alla de andra politiska diskussioner och sånt, det kan vi tala om någon dag. Men, och hans år är ju... Magiskt, ja. Players var otroligt. När han, så att, men också glädjande om man tittar på de här fyra. För några år sedan så var jag lite rädd att det bara skulle bli trackman-spelare och robotar. Ja. Så att det är det ju inte. Alltså, det är ingen PGA-tränare som jag känner som lär ut Scheffler, Fitzpatrick eller Cameron Smith swing. Inte Thomas heller. Nej. På tårna. Nej, det är sant. Det är sant. Den är lite mer plan. Ja. Men alltså, helt klart så är det... De har fått spela sitt spel och det har ju gått bevisen hyfsat. Ja, verkligen. Men han hade ju, Cameron Smith hade nog varit världsetta nu om... Om inte han... Ja, men när han glider undan nu efter han... Ja. Finns ju en fin sak med Fitzpatrick också. Det är ju att Billy Foster fick sin major som efter alla dessa. Liksom, det är någon en dimension till. Den är vacker faktiskt. Den var faktiskt fin också. Ja. Det var på tal om världsrankingen, så här ser rankingen ut när vi stänger året. Lydia Ko då vann ju tourfinalen på damsidan och etta i världen. Nelly Korda då som var ju fick väl en vad heter det? Propp i armen. Just det. Så att hon var ju borta länge, om det var vänsterarmen. Men, 43 vänster. Precis. Och Titti Kull, gamla Europa-ettan, bara Minji Li, fantastiskt år. Jin-Yang Ko är ju alltid där. Alltså den här topp 10 på damsidan är ju otrolig. Mm. Vi har lite major-vinnare där i det gänget också. Och så snart, var det Ashley Bo här. Och snart kommer några svenskor dit också. Ja, det kommer det komma. Vad är Li nu? 23 eller något sånt? Ja, sist 22 tror jag som jag ser. Ja.
Och på här sidan då, Cam Smith 3 med players och The Open, men halkar väl neråt. Nu 16 eller 18 livgolfare kommer ju spela Majors nästa år. Eller är kvalificerade. Mm. Och jag tror Majors, eller min gissning är bara att de lägger sig inte i det här. Utan kommer att det är så få spelare, så vad ska de göra? Vad ska folk... Det är svårt att heta Open och sen inte öppen. Nej, alltså, nej, men Masters, du får se vad de gör. De kan ju ha sina idéer kring det där. Ja. Liksom, jo. På Augusta. Fast jag tror nästan att de tycker det är roligare att sticka till the big guy än till the little guy. Ja. Alltså, jag tror det, alltså... De är så konservativa på något sätt. Ja. Jo, men jag tror liksom lite att det är ett sätt för dem att verkligen återigen få chansen att berätta att vi är inte satt, vi sitter inte i PGA-torens knä. Utan vi ska arrangera en fantastisk vecka. Vi har med damerna. Och... Ja. Come on. Ja, bra. Vi har Ryder Cup år 2023. Vi tittar på 4 europeer på topp 10 i världen. Det är inte nyligen ändå. Det är faktiskt ganska positivt. Ja. Men det är det. Tyvärr är det ju Ryder Cup. Alltså, normalt så börjar det kittla redan nu, men jag är så ointresserad. Är du? Ryder Cup. Yeah. Lägger du upp lagen så är det fint alltså. Ja, men jag för mig, alltså, och det hade väl varit på gången då, men liksom, det har blivit en sån svart sorti att Garcia och Westwood och Casey och Stenson inte är Poulter definitivt. Alltså, så här, de hade kanske inte varit i laget ändå, någon av dem hade. Det, men en liksom, hade kunnat vara kapten. Ja, och det hade varit någon av dem som hade varit, och det är lite det jag menar, att även om de inte hade, jag hade väl sett Poulter coacha. Ja. Liksom stå och slå sig själv på bröstet för att en hovland har ju en putt. Alltså det är lite för långt ifrån vad det är. Jag tror också att de har byggt upp till någonting. Man hade sett det här framför sig, att tänkte när Stenson, Rose och de ska få ta över och hjälpa dem mindre. Men Dustin Johnson och liksom Patrick Reed och liksom de. Ja, det är faktiskt på båda sidor. Många bad guys som försvinner som hade varit lite bra för oss om de var kvar. Nu gjorde ju Bryson det jättebra senast, men de här, åh nej, Bubba kvalificerar sig, vad gör vi? Så, spännande. Mm. Vi får se hur det går. Det var bara 4 europeer och topp 10 kan vi glädjas åt oss. Ja, verkligen. Det där med Ryder Cup då. Nu, mina vänner, är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikta, panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och vi ska tillbaka till Cass Singh och Vijay Singh, för att vi gillar ju troféer här i Tea Party. Vad gillar ni de här små bälterna mästarna för i PNC Championship, fridropp eller plikt? Mästarbälten gillar jag, men de där är rätt fula. Alltså det ser ju verkligen plastigt ut. Alltså. Gör inte det? Ja, det är du som fridropp eller pliktar. Ja, det är ju... är plikt på utseendet. Plikt, ja. Bälte är fridropp där. Ja. Mästa bälte är helt klart fridropp, men det kan be only one. Ja. Det är konstigt att ha två mästa bälten. Det är liksom redan där. Ja, precis. Aldrig part här. Nej, det skulle jag inte. Alltså, coola att ha någon så här... Klädsel. Vilka bältestävlingar finns det? Long driving har vi det kan jag tycka är lite kul. Ja. The Open var ju bälte från början. Ja, oh, just det. Ja, är man riktigt traditionalist så är det bara bälte som gäller. Alltså. Mm. Yeah. Men det är mer bälte. Jag ser någon bild framför mig av Charlie Hoffman i både boots och bälte. Har de inte det gärna Texas där? Att de har alltid den. Man får liksom hela garderoben. Jag visste inte att du fick bälte där, men bootsen är det. Boots är det ju i Texas. Jag har inte undrat hur de gör det rent storleksmässigt. Ja. Alltså, för de ser alltid ut att sitta. Jo, de har en storlek. Det är bara Dustin som inte går in. Men vad har de för... Det är någon bältestävling till. Intressant att The Open, en bra take på det. Men det är jag tyckte... fula färger. Och precis som du säger, det ser ut som att de kostar $29 på Walmart. Exakt. Lite för litet liksom, eller hur? Ja, men det ska liksom, det är inte så att, alltså, skulle de ställa sig så som egentligen de flesta gör. Ja, då ser det ut som att du bara håller upp ett vanligt så skärpt och köper i shoppen. Ja, det går inte. Nej. Vi går vidare till nästa grej, en julklapp till Henrik Norlén kanske. En Scottie Cameron i svart. Vad gillar ni det, fridropp eller plikt? Ska jag Andy börja den här gången? Det är ju fridropp. Ja. Det är jättefint. Men jag kan tycka lite... Det har blivit lite för mycket hype
ett skott. Jag tycker det är tråkigt att mycket köps för att sen säljas vidare på andrahandsmarknaden direkt så att folk kan tjäna pengar. Ja. Jag gillar inte det. Nej. Men putten i sig är ju brutalt vacker. Henrik. Fridropp. Allt med 11 000 spänn la jag inte in heller. Nej, men det är fridropp. Ja, det är julklapp, du ska ju få det. Ja, du ska få det. Just det, så är det. På tal om julklappar, för ett antal veckor sedan, det var nog precis efter Lisa Pettersson-avsnittet här när vi intervjuade henne efter torfinalen där, så bad jag om lite, vad önskar ni er julklapp? Och så tänkte jag, då har vi lite framförhållning. Men vi har skjutit upp det så långt så att vi sitter med blanka papper här. Jag har förberett några rim. Här är lite exempel på vad tittarna önskade sig. Det är golfskor och det är grepp och det är bollar och det är drivers och längre driver någon som önskar sig. Wedgar och siktpinnar och bra kortspel, skrattemoji. Men vad som är bra, är det att alla kortspelen är dåliga eller? Du har väl ett kortspel som är rätt kul, eller hur? Ja, jag har det. Brukar inte ni köra ett sånt där? Jo, jag har ett sånt där som Håll heter Bad Cards for Good Golfers. Ja. det var rätt roligt. Ja, bra, det är ett julklappstips. Det är en grej man gör en gång om året. Det är lite stökigt alltså. Men det är ett julklappstips då till Lukas J-Zone. Ja. Jag kan börja då, alltså så fort man ska börja. Jo, jag glömde ju. Vi skulle fridroppa eller plikta. Vi var inte klara med fridroppa eller plikt. Detta är... Att rimma på julklappar, fridroppa eller plikt. Jag vet vad. Nej, jag, vi har aldrig gjort det i min familj. Vi har aldrig rimmat. Men jag har hamnat i sammanhang där det har varit rim och så här. Jag tycker det är kul. Mm. Ja, det är roligt. Bara inte... Ja, nej. Jo, men det är fridropp. Okej, fridropp. Såklart. Nej, det är galet fridropp från min sida. Men jag överhörde en dialog på radion som är samma ämne. Och då sa de det att en del tycker att det blir konstigt när ingen har det. Och sen så kommer familjen som har det. Det blir liksom ett hack i skivan. Ja. Och det beror sig på lite hur många du firar med, hur många klappar som finns. Men vi hade en tradition där vi hade en nära familj, Lelle och Maggan. Ja. Så vi gick över, så vår familj gav alla deras familjemedlemmar ett paket totalt. Ja. Alltså per familj. Ja. Vad var det? 7-8 paket. Och då var det lite totalt. Och då var det fint. Ja. För det blev liksom bara... Men jag vet inte om jag vill ha 48 rim. Nej. Och en del är ju för dåliga att få lyssna på. Ja, till exempel de jag har skrivit här. men sen är nästa fråga... Får man avslöja innehållet i paketet? Hur kryptisk ska man vara? För nu har jag lite avslöjat till vissa här. Och det ska man ju inte göra, va? Nej, det ska man inte göra. Vad säger du, Andy? Man ska gissa på det innehållet. Ja, men jag tycker att det är helt okej att avslöja vad det är. Alltså själv. Alltså, om det är en driver. Ja. Så kan du liksom på något sätt mer eller mindre nästan berätta. Alltså, från 10 är du en jävla Snyder och här får du en ny driver. Ja. Men du vet ju inte... Du kan inte skriva att det är en Titleist TSI 9,5. Nej, finns det ju fortfarande... Så kan man slå in den sådär så är det som en lång... Ja, så. Ja, men de skaften du har så kan de ju böja. För mig är enkelt som är lite starkare, så det är svårt med XXX. Åh herregud, det kan man. Ska vi börja då med Lisa som önskar sig en Trackman? Och även Olsson önskar sig en Launch Monitor. Jag har skrivit ett rim här. Hittade ni något så kan ni... Men, alltså det är så här, jag har svårt att få läsa upp det här. Jag tänkte på det, jag såg Musikhjälpen här i helgen. Klas, min kära vän, skulle börja... Precis som man ska börja läsa rim. Det är ett jävla motstånd offentligt på det sättet. Okej, här då en julklapp till... Grattis Lisa, det här får av mig. Många golfklappar har du fått genom åren. Man kan ju tro att nya stickor läker såren. Men denna gång får du inga nya spadar utan annan hjälp i form av radar. Bra! Där är den. Det avslöjar ju inte helt ändå. Nej, den var bra. Ja. Nej, det är super. Ja, därför jag fick in bara snabbt att liksom, den här funkar både ute och inne. Både bättre och dyrare än siktpinne. Och sen kan man bara lägga till om man vill ha lite längre i. Men det var... Men vad kul, för det var ju en Klara här som önskar sig siktpinnar. Det kanske man kan göra något. Tvärtom då. Ja. Trackman kostade för mycket, i alla fall för mitt tycke. Jag får något du sätter i backen och så får vi sikta på... Men det funkar både ut och inne. Ja, du ville ha en launch monitor, istället får du min gamla monitor.
det är lite mer i dessa tider. Ja. Vem har råd att köpa en launch monitor liksom? Pencilbag. Ja. Jag skrev här, om problemet på banan är att du inte kan spela, kan du se bra ut, ha attityd och inte vela. Den här gåvan hjälper dig med rätta swaggen när du på ena axeln får bära denna bagen. Jättebra. Oj, oj, oj. Där är det en pencilbag till Tobbe Bask. Ja. Det här är då till Tobbes familj. Det blir tråkigt om... Köp en pencilbag till Tobbe. Det är faktiskt en överkomlig julklapp. Trackman verkligen. Är ju lite, lite väl. Kanske. Golfens egna penscreen. Den här tycker jag är fin. Här kan du ha halvset, hoppas. Eller om du kämpar, även det komplett. Ja, det är bra, bra. Men tanke på att du tar dem på volley, du är otrolig. Jag satt här igår efter VM-finalen och tänkte, fasen, jag måste skriva några rim. Kylväska för vagn. Nej, det går inte. Det går bort. Får man inte ha det? Plikt. Nej, det var inte det. Men kylväska på vagnen, är det en öldrickare då? Måste det vara det eller? Eller kan det vara någon som bara vill ha väldigt kall Coca-Cola? Jag har skrivit på öl i sig. Vad tror ni? Kylväska för vagnen. Det måste ju vara öl. Eller? Ja, eller vitt vin eller prosecco. Eller någon som är hybris och tror att de ska göra hio. Så de har champagne på kyl. Det skulle man kunna göra någonting på. Alltså att... ja, Lukas, har jag skrivit till dig i varje fall. Vi vet att du tycker väldigt mycket om att lira. Vi vet att du ibland kan uppskatta en bira. Här är en uppfinning lika bra som den av Delaval. En väska som hjälper dig att hålla ölen kall. Ja, ger jag bort hela procenten. Ja, men den är bra. Den var bra. Ja, den är bra. Du är duktig. Wedgar. Vill man på wedge? Hedge. Edge. Ja, måste man gå på engelska. Ja. Mm. Men på svenska kan du säga att du har lite edge där. Och du kan ju svänga sig. Ja. Är du igång eller? Ja, jag har två till. Det blir taskigare och taskigare tror man kan säga. Ofta, det här Jesper, Alexander och Patrik. Vi får se om någon av era anhöriga känner igen i beskrivningen av dem. Ofta säger du att det är klubban som är felet, trots att ingen är sämre än du på det här spelet. Vi kan älska att du ständigt detta förnekar och peppar dig här med lite nya vekar. Ja, yes. Jag skriver på så här jag ska nästan drim på ett 50- och 60-årskalas med på julafton. Man känner mig att det är två polare som... Var lite elak bra på rim. Ja, det är ju kul. Men ska man vara, har en nivå till här sen vi kan ta det också. Banter rim. För Stefan önskar sig ny sving och Tony en talang. Det är temat kommer igen. Någon vill ha längre driver och sådär. Då skrev jag så här. Pull, hook, tok, släpp. Jag miss åt båda hållen. Och mellan öronen där härskar trollen. Tänk att varje gång stå på ti och veta att nu kommer mina kompisar få leta. Tänk om du kunde hålla dig från trubbel så att det inte alltid minst blir dubbel. Vi lyfte på luren och slog en pling till pron som nu ska bygga dig en ny sving. Fan, du, det där är bra. Det var lite förslag på rim här. Jag hade hoppats också på att få lite externa inskick, men de bangade här i slutet. Ska vi se om det är någonting annat här vi kan... Så det är mycket från olika märken och sådär. Ja. Yeah. Så rimmar torr. Ska vi ta er på driver då? Ja. Det blir lite åt under bältet. Är det okej? Okay? Ja. Hon som säger att storleken inte spelar någon roll. Hon har ju definitivt inte på golfkoll. På headcovern står det nummer 1. Och därför går den längst i ditt set. Jag hoppas den är rätt. När du får din... Nej, du ska inte säga något mer där. Han jag tänkte att man skulle köra TSR1 eller ja. Då berättade vi ett spett, ja. Hoppas att det går som ett spett. Ja, bra. Mycket bra. På volley. Bra. Kära vänner. Det har varit ett otroligt år. Och nu så ska vi fira jul. Det är dagen före dagen. Ish. Blir det någon Portugal eller är det lugnt över jul eller hur? Jag åker ner till Torekov där nere, till Båstad, till min mor och hoppas att det är töväder nu så att Torekovbanan är öppen så jag kan spela på julafton. Mysigt, är det en tradition? Ja. Julaftonsgolf, jag har spelat nyår en gång, julafton, kul. Viken är ju samma, nu är jag opererad så jag får inte, men julaftonsgolf på Viken är ju klassiskt, nästan lite mer klassiskt än Torekov. Men kan vi ta ett annat program? Ja. Men nej, det är mysigt.
Mamma gjorde kyrkan och jag och pappa spelade golv. Säger väl lite om vad vi... Ja, är det julottetid också när man ska spela golv? Det är väl för kallt då? Det är bara, man måste väl borra tidigt. Ja. Yeah. Så det är julottetid och sen så... Det är inte så många timmar att spela på. Man ska gå ut. Nej, precis. Nej, så att, fantastiskt. Nej, det är barnens högtid och... Jag klassas ju fortfarande som barn enligt min fru, så ja. Jag och de andra två barnen ska ha väldigt kul. Fantastiskt att man kan få vara med där. Härligt, god jul på er, tack för i år. Vi är tillbaka 2023, 23 januari efter den här tävlingen med Stora Örnen i klubbhuset. Jazz Links är inte det, va? Jazz Links är en annan, de har flyttat tävlingen. Abu Dhabi. De har flyttat Abu Dhabi-tävlingen till Jazz Links. Men där, 23 januari är vi tillbaka igen i Tidpartiet. Det kommer nog någon klipp innan dess. Vi ska ha lite nyheter att berätta om inför 2023. Mäktiga saker här i Tidpartiet. Så lite sändningsuppehåll härifrån Talkshow-studion. Stort tack, boys. Tack för att ni tittar. God jul! Hej då! Välkommen till Tidpartiet. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationer. Tack så mycket! Programmet presenteras av nya TSR från Titleist.